Hej allihopa och välkomna till Indres TV. Idag ska vi prata om Lindex som nyligen har släppt sin rapport för det tredje kvartalet. Och med mig på länk för att göra detta så har jag just Lindex VD Susanne Enbåge. Välkommen Susanne. Tack så mycket. Ni släppte ju som sagt nyligen er Q3-rapport. Utmanande marknadsläge och en något minskad omsättning läste jag där i rubriken. Hur skulle du vilja sammanfatta rapporten? Ja, vi kan väl börja med att säga att det har varit en utmanande modemarknad även under tredje kvartalet. Den har både varit volatil och utmanande och det har givetvis påverkat vår verksamhet. Tittar vi på Stockmann-divisionen så är det positivt att se att divisionen fortsätter att förbättra sitt resultat. Och det ser vi både under det här kvartalet men också under de första 9 månaderna. Jag är också nöjd med att Lindex-divisionen har ökat sin omsättning i de digitala kanalerna, där det har ökat 8,6% under kvartalet. Men dessvärre så har vi också upplevt lägre lagertillgänglighet som varit då försakad av logistiska utmaningar. Och det har primärt påverkat tillgängligheten av varor i våra butiker. Samtidigt så har vi haft extremt högt fokus på att framtidssäkra vår verksamhet och det här känns ju viktigare än någonsin. Och det handlar mycket om att initiativ inom till exempel vårt nya lager som vi nu är i sluttampen på att komma igång med och också att vi har en ny operativ modell för Lindex-divisionen. Spännande. Du pratade lite om Lindex-divisionen där och resultatet i divisionen minskade under kvartalet här. Du pratade lite om logistikutmaningar. Skulle du kunna utveckla lite kring det och om du tror att detta kommer fortsätta påverka här under Q4? Ja, nej men tittar vi på just de här logistikutmaningarna så kommer de dels från att det har varit efterdyningar av situationen som varit på Röda havet och det har inneburit egentligen att det är längre leveranstider på sjöfrakterna. Och sedan har det också varit en politisk instabilitet i Bangladesh och där har vi vår primära produktion. Så att de två ingredienserna har då förorsakat förseningar och också gjort att varorna eller containern har kommit till vårt nuvarande lager ungefär samtidigt men väldigt försenat. Och därtill har vi då i vårt nuvarande lager en begränsning i kapacitet, vilket gjort att vi har egentligen inte kunnat få in varorna så snabbt som vi har önskat. Vi ser att situationen har förbättrat sig under oktober månad om vi tittar på availability eller tillgänglighet utav varor i våra butiker och också på i e-handeln. Och man kan väl säga att detta har gett konsekvenser där vi estimerar någonstans att omsättningen har påverkats under det här kvartalet med ungefär 60% då, på grund av den här lägre lagertillgängligheten. Och därför kan man ju säga att vi är väldigt glada för att se att vi snart är igång med vårt nya lager då, som är otroligt viktigt för oss att vi ska kunna öka kapaciteten och hastigheten och flexibiliteten. Och där vi ser att just den här inkommande genomströmningskapaciteten kommer faktiskt öka då med 50% och också lagringskapaciteten med ungefär 50%. Så att det är viktiga KPI för oss framöver. Jag tänker också att vi ska prata lite kort om tvisten relaterat till saneringsprocessen eller man ser om du har några uppdateringar kring det pågående domstolsbeslutet. Det har vi ju ännu inte. Vi har ju fått samma information om att det kommer komma ett beslut senare idag. Och vi kommer ju ta del av det här beslutet så snart vi kan och kommer sedan kunna kommentera detta förhoppningsvis redan idag. Spännande. Då förväntar vi oss kanske lite mer information senare idag då. Jag tänker vi pratar om indexdivisionen och vi pratar om Stockmann-divisionen gällande den strategiska översynen. Kan vi förvänta oss någon uppdatering gällande detta under slutet på året? Är det det som gäller fortsatt? Ja, tidplanen förblir densamma så att, som vi tidigare kommunicerat. Så att förväntan är att vi ska då komma tillbaka kring den strategiska utvärderingen under slutet av 2024. Och så fort vi kan så kommer vi göra en uppdatering av detta. Om vi blickar lite framåt då, men inte för långt fram. Vi befinner oss i ett utmanande marknadsklimat som du har sagt tidigare också. Men hur ser du på efterfrågan i slutet på året här eller kanske början på nästa år? Kan vi förvänta oss en förbättring? Vi ser väl egentligen att den makroekonomiska situationen i Europa är fortfarande instabil.
På det positiva är ju att räntorna har sänkts något på många av marknaderna, men de är fortfarande på en relativt hög nivå och vi ser att detta kommer att fortsätta med stor sannolikhet att påverka detaljhandeln genom minskad konsumentefterfrågan och därmed också modemarknaden. Men det finns ju lite positiva signaler som sagt med att räntan ändå sänks löpande. Och som tidigare nämnt så upplever vi en volatilitet på modemarknaden och vi ser inte liksom i det korta sikten att det här ska ändra sig, så vi har ju inte ändrat våran tilltro eller specificerat eller justerat översikten på marknaden här för resten av året, utan den förblir densamma. Om vi kollar lite på er guidance där också, så har ni ju sänkt där intervallet lite, eller preciserat det kan man väl kanske säga. Skulle du säga att det är ett resultat av hur det har sett ut hittills under året, eller är det också ett resultat av att utsikterna framgent har försämrats eller försvagats? Nej, men vi har ändrat den baserat på de nya första månadernas utveckling. Och det är precis som du säger, det är en precisering då vi fortfarande är inom det intervallet vi tidigare har kommunicerat. Men då det har blivit mer specifikt här nu när det är ett kvartal kvar på det här året. Och gällande guidningen för just rörelseresultatet, vad skulle du säga krävs för att ni ska kunna uppnå det intervallet, och är detta kopplat till era omsättningsprognoser då, antar jag? De går ju hand i hand, så utan att specificera mer i komma in på detaljerna kring vår prognos så klart att både omsättning och resultat hänger samman här med den plan och tilltro vi har för de kommande 3 månaderna. Kanon. Tack så hemskt mycket, Susanne, för att du tog dig tiden att svara på våra frågor, och tack till alla er som tittade. Tack själv, ha en fin dag. Samma. Tack.